Hejsan. Under påskhelgen så är det konstrunda i Skåne. Och är man intresserad av konst så sätter man sig i sin bil och så kör man kors och tvärs genom hela landskapet. Och man visar konst på alla möjliga och omöjliga ställen. I garage och lador och ja, var man än kan sätta upp en tavla någonstans. Och sen jag började med scrapbooking så har jag faktiskt gjort mig ett album till varje konstrunda. För man samlar på sig mycket visitkort och broschyrer. Som ni ser är det rätt stort det här albumet. Och lite svårt att visa i kameran. Jag brukar också göra albumen med papperspåsar. För det är lätt, man kan stoppa i en massa saker man samlar på sig. Och sen brukar jag använda lite gamla papper som jag har. Stort är det i alla fall. Det är 24,5 × 21,5 cm. Och i inch är det 9¾ × 8,5. Så det är ett stort album. Så ser det ut uppifrån. Jag har bundit in påsarna med band, inte snör eller sånt utan sidenband. Och på framsidan gjorde jag lite olika ramar och satte ovanpå varandra. Och sen skrev jag det konstrunda 2014. Sen har jag inte gjort så mycket mer med den. Och sen på baksidan så. Och sen använder jag en liten punsch också. Nu ska vi se om jag kan bläddra i det här utan att stöta kameran. Och ändå att ni kan se. Vi ser vi öppna. Och sen brukar jag göra det. Typ fotoalbum smash. Lite sådär. Detta året är det kanske lite mer fotoalbum än en smash album. Här på insidan har jag ett kort av oss som var i bilen. Det är jag, min syster, min mamma och min dotter. Sen har jag det samlat på mig lite vykort och broschyrer som jag har klippt. Här gjorde jag en file folder. Vi började på Alnarp. Och sen har jag tagit foto på sånt som jag känner att jag tycker om. Att jag blev inspirerad av. Och som sagt så är det stora papperspåsar, så här är det olika broschyrer som jag plockar på. De här korten tog jag för, som ni ser här, visar de tavlor i ett gammalt vagnutställning, museum. Och detta här har jag för mig, det var med hovslageri. Se här. Där gjorde jag en tagg. Också en konstnär som jag tyckte om. Här ser ni en gammal harv, ser det ut som. Och här är hästskor. Så tjusig tavla mitt i alltihopa. Se här. Se. Och sen har jag satt lite blommor lite här och var. Så det var ett litet lantbruksmuseum. Så där gick vi också in och tittade. För där var ju också tavlor. Så satte jag lite virkade blommor och så. Här är mer taggar. Så skrev jag där, klippt ut från broschyren. Agge Karlsson. Det är den konstnären. Det är Conny Nyström som gör så fina tavlor. Här också. Och sen det skånska landskapet är ju så vackert. Nu får vi nog göra så. Så gjorde jag en karta, klippte jag ut så jag vet var vi var någonstans. Sveriges sydligaste udde, Smygehuk. Också tavlor.
Här gjorde jag några taggar. Den fick mig att tänka på Primas de här dockorna, stämplarna. Och så besökte vi Västra Vemmenhög. Det var den platsen som Nils Holgersson startade sin Sverigeresa på, Selma Lagerlöfs bok. Så här fint ser magnolian ut. Och så var vi inne och tittade i en gammal skola som också var museum. Och där gjorde jag ett sånt band. Och sen en dag så körde vi till Landskrona, citadellet. Så, där. Och där besökte vi Magnus Larsson, en av mina favoritkonstnärer. Samlade på mig där också. Så ser den ut. Här är ett annat vykort jag köpte. Det ser ut som om det vore ett foto, men det är faktiskt målad tavla. Och sen här blev det en liten flärp som jag gjorde som en ficka. Satt i lite kort som jag tog på intressanta tavlor. Den här är egentligen här nere som jag är intresserad av. Det var akrylfärg som ser snyggt ut. Och sen här sista insidan satt jag en blomma som tog upp det här vita där. Och en tavla från Magnus Larsson. Så. Baksidan. Framsidan. Det var vad jag hade att visa idag. Tack för mig. Hej då.